2 veckor in på semestern och jag testar igen. Jag känner mig i jättedålig kondition. Efter förra testet, när jag glatt utropade jag springer igen, så var jag ute på utflykt dagen efter och lyckades på något sätt få någon slags ont i ryggen, ryggskott, klämd ischiasnerv, fan vet vad. Men det gjorde att jag inte kunde röra mig särskilt mycket på en vecka. Och efter det så har det varit svårt att komma igång igen. Men nu så, nu vecka, nu prövar vi igen. Och så ser vi vart det bär av. Annars har jag tänkt en del på politik på sista tiden. Det känns som om allting går ut för. Kommer beslut efter beslut från vår svenska regering som leder fullständigt åt fel håll. Vi ska vara tuffast i Europa med att sätta brottslingar i fängelse. Vi ska vara tuffast i Europa med att skicka tillbaks fattiga människor till deras ursprungsländer när de inte får asyl. Och vi ska vara hårdast i Europa på att ge asyl eller ta emot asylflyktingar. Men det är inte bara det. Vi ska vara sämst i klassen på en massa olika sätt. Natur till exempel. Det ska satsas på kärnkraft. Visst, det ger inga koldioxidutsläpp, men det är avfall som ska förvaras i 100 000 år. Så jag tror att folk inte fattar hur mycket 100 000 år är. Och det gör kanske inte jag heller riktigt. Men det var liksom, det var inte mammutiden utan det var innan mammutiden. Om man går tillbaka 100 000 år tillbaka alltså, i tiden. Vi ska inte återställa våtmarker. Vi ska inte bekämpa invasiva arter. Alla bidrag till allting som ens luktar en liten aning av godhet eller humanism eller för den delen sunt förnuft ska man ta bort. Och Moderaterna verkar mer ivriga än Sverigedemokraterna ibland när det gäller att hitta på saker som ska vara dåliga för människor som har en annan hudfärg än vi. Än vi som har bott i Sverige i flera generationer. Sån här blek fis färgen. Jag är inte emot min egen hudfärg, inte det. Jag är inte emot någon annans hudfärg heller. De pratar om integration. Och att vi ska bli bättre på integration, men det är inte det de menar. De menar att vi ska bli bättre på att kasta ut folk som inte är precis som någon slags tänkt medelsvensk. Och så ska de införa omöjliga språkkrav och samhällskunskapskrav som de flesta av Sverigedemokraternas väljare antagligen inte skulle klara av. För de som vi ska ansöka om medborgarskap. Det kan vi ju fundera på. Det kunde ju vara intressant att utsätta alla svenskar för de där kraven. Medborgartesten. Se hur många som klarar det.
kanske göra det innan man inför dem. Ja, det känns dystert alltså. Det känns verkligen inte som det är mycket som går åt rätt håll. Om ens något. En av de många saker som har gått ner och gått åt fel håll är som sagt min kondition. Jag hoppas att jag kan få igång en regelbunden motionsrutin. Jag tror det. Jag tror att det ska gå bra. Och kanske kan vi hoppas på att den svenska politiken repar sig också. Det var perioden när det har gått åt helvete förut. Och någonstans så brukar det ju bli okej sen ändå. Så även om jag blir lite arg och besviken och modfälld, så tror jag ändå i det långa loppet att det blir bra till slut.